senaste tid så här i december. När allt är som det ska vara brukar ändå julmånaden visas upp av tända ljus och glada förberedelser för julen. Men allt var inte riktigt som vanligt. Det var som om ett ovanligt mörkt mörker hade lagt sig över skogen. Tomtarna och alla andra hörde att det ute i andra skogar var oroligheter. När kommer tomten? Snart kommer tomten. Titta här, över allt och vi vill ha. Vi vill ha fler och en vän och en ny för nästa. Och en trevlig kvarter. Välkommen till förklaringen. Det är vad de har förstått. Vi gör Tomtebyn arbetade tomtenissarna fullt med att förbereda julen. Klappar att slå in, rim till paketen, gröt att koka, rena och släda putsas. Ja, listan kan göras lång. Även här anade tomtenissarna att allt inte stod rätt till. Det lyste inte lika klart från Lucia-kullen som det brukade. En morgon upptäckte de att det fattades av risgrynsgröten. Och när de kom ut i verkstaden så saknades det även julklappar. Vi komma från Pepparkakeland och vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre går inte till ögon och hattar på sned. Tre guppar från Pepparkakeland. Till julen vi komma hand i hand. Men tomten och bocken vi lämnar vid vår spis. Det ville inte resa från vår pepparkakegris. I pepparkakshuset, där alla skogens fantastiska pepparkakor bakades, märkte även de snälla pepparkaksgummorna att det fattades pepparkakor. Vad var det frågan om? Vad händer i skogen? Det kan väl inte vara så att tjuvar är i farten så här i juletider när alla ska vara glada och snälla. I stjärngossarnas och stalledrängarnas stall rådde frid och fröjd. Hästarna stod lugnt och mumsade av sitt hö. Då en av stalledrängarna märkte att det var tomt i ett av båsen. Även sadeln och träd var borta. Finns det hästtjuvar i skogen också? De hade hört rykten om försvunna julklappar och pepparkakor. Stalledrängarna red iväg upp mot Lucia-kullen för att fråga tärnorna om Lucia vad de skulle göra. Samman på en salledräng, salledräng, salledräng. Han fattar sina bålar fem. Stjärnorna de finnes glada, låt oss lustiga vara. De blåser på en stund, det blir i stund. Eller på en avelrå, avelrå, avelrå. Sen vi samma själv upp på. Tärnorna fick de reda på att själva Lucia var försvunnen. När tärnorna hade kommit upp på morgonen så var det mörkt och Lucia var borta. Vilket mysterium! Vad kunde ha hänt? Lucia var ju den som såg till att allt var i sin ordning inför årets Lucia-tåg. Och det var inte likt henne att bara försvinna. Alla gav de sig ut för att leta i skogens alla dunkla vrår.
var det godaste av alla goda, hade hört att det var oroligt ute i andra stora skogar, att familjer flyr för sina liv och att barn inte har det bra. Hon hade helt enkelt lånat stalledrängornas häst och gett sig av med gåvor, gröt och pepparkakor till de som behövde det som allra bäst. Nöjd med sin insats och att alla kan göra något, mötte Lucia sina vänner. Och Lucia